Samma morgon som femåriga John Walter hittades död i år, hade den rymningsbenägna pojken ensam kunnat lämna HVB-hemmet Prästgården i Hagfors, där han bott i några veckor. Nu berättar hans pappa för SVT Nyheter om att han i möten med Falu kommuns socialsekreterare sagt att han inte ville att pojken skulle bo just på det där HVB-hemmet som sedan 2016 ägs av Humana, men drivs av bolaget Platea. John Walter föddes för tidigt och hade både autism och adhd och var i behov av extra hjälp under sommaren då hans förskolavdelning stängde. Föräldrarna är separerade och bor i olika städer. Platea har genererat mångmiljonvinster till sin ägare, den börsnoterade vårdkoncernen Humana. I fredags stängde Ivo, Inspektionen för vård och omsorg, det aktuella HVB-hemmet. Efter John Walters tragiska död har tidigare anställda vittnat om personalbrist på HVB-hemmet.